Hallå allihopa och välkomna till en ny video. I den här videon kommer vi köra en hösthaul. Jag har köpt en massa fina grejer från Ellos. Ett stort paket som jag tänkte att vi ska öppna tillsammans med tjejerna. Så de får testa och prova och kolla så att det är rätt storlek. Häng med på det här, det kommer bli kul. They always pray on the lonely, but with you here. Tjejer, nu har mamma ett jättestort paket här ifrån Ellos och jag har beställt en massa fina höstgrejer till er. Jag tänkte så att vi kan göra en haul och att ni try on, liksom prova kläderna. Och sen tänkte jag också berätta en grej för tittarna som de inte kanske vet om. Det är ju, vad började ni på förra veckan? Brottning. Vi är på brottning. Ja, jag sa nästan boxning. Båda två började på brottning och ni var ju jätteduktiga. Vill ni fortsätta på brottning? Ja, det var jätteroligt. Ja, du var lite osäker och du var helt säker. Men jag tycker så här, kan Adele ta saxen och liksom öppna upp de här... Ja. Går det bra? Det är din sax, Adele. Det gick bra. Inte för den. Så, och sen öppnar jag det här, tänker jag. För det är liksom en... Kolla här vad mycket. Då kan vi börja med den översta del. För att jag vet att du har frågat efter en ny skolväska. Kan du berätta lite varför, Adel? För att du vill ju ha den här Gina Tricot-skolväskan först. Ja. Som men jag köpte till dig. Den är lite jobbig att bära på. Ja, den var inte så... Men man får inte plats med det. Hade... När du öppnar den. Och du vill ju ha en rosa väska ifrån Nike. Tyvärr så var den slut. Men den här var jättefint. Men den var från Adidas, så jag tänkte det är ju samma. Det var himla fin färg, tyckte jag. Och där får man plats med mycket också, ja, tänker jag. Det finns ett fack där och ett fack här. Och sen där på sidorna kan man lägga vattenflaskan. Oh, ja, tyckte du det var fin, Alicia? Ja, ska du testa den då? Ja. Då matchar jag lite till fast med Nike. Ja. Vilken märk är Adidas? Ja. Och då kommer han fack. Kan man spänna det? Kolla, ja. Kolla, då spänner jag. Mm. Jättefint, tack mamma. Ja, då kan vi börja med nästa grej. Och det här är ju faktiskt till Alicia. Så om du öppnar upp plastet för den. Får vi se vad det är för någonting. Det är någonting till hösten. Vad tror du att det är, Alicia? Jag ska hjälpa. Så. Kan du dra här? Vad är det här för? Du får öppna upp och se. Vad är det här? Ska du knäppa upp och ta på dig den? Det här är ju inte en vinterjacka. Utan här är mer höst för den är lite tunnare. Ja, om någon vecka kanske. Det är inte riktigt... Ja, men det är inte jättekallt. Fast det är ingen vinterjacka, utan det är med en höstjacka. Adele är så gullig. Nu har jag som en regn... Inte regnjacka. Nej, men en vindjacka har du nu. Det var som en regnjacka. Ja. Ska vi knäppa den? Ja. Japp, här har du jackan. Ska du vända dem också, så vi får se. Den var väldigt snygg, tyckte jag. Men den verkar ganska tjock. Ändå. Kan du knäppa den så vi får se hur den ser ut knäppt? Men det är ingen vinterjacka utan det skulle vara med en höstjacka. Jag vill se hur det ser ut knäppt då. Oh my god, jag håller i den. Snyggt! Gillar du den då? Ja. Ja, då får vi gå vidare och... Ska jag se om vi har på med den här nu? Vad sa du? Ska jag se om vi har på med den här jackan? Liksom att luvorna är väldigt så här gussiga. Då tänker jag så här att jag har även köpt två par mössor som är likadana, Alicia. Som är jag tänkte, ja, så tänkte jag om ni kan testa dem så jag får se hur de ser ut. Det är vissa som har svart. Jag tänkte svart är ju lätt att... Du har ju redan en höstjacka, Del. Ja. Så vi köpte Pina till kvar. Så får du också göra lite try. Och det som var så bra med de här mössorna var att de kostade bara 99 kronor styck. Så det var ju... Jättefina. Är den fin? Ja. Det var verkligen jättefin. Ni är så här kittade nu till hösten. Men då tänkte jag att vi kör nästa grej. Är du lite varm, Alicia, kan du ta av dig jackan såklart? Den är snygg. Gullig det. Så du gillar den när mammas val? Ja. Vad bra. Och nu har jag köpt en grej som är samma till er. Här är ditt par. Och Alicia, du ska också få. Jag får öppna först nu. Ja, okej. Okay. Ni kan öppna samtidigt. Här, nej, det är samma. Vad är du? Ett. Är det tre i företag? Du får se.
höststövlar. Var inte de snygga? Jo, jag hittade alltså, den där. Här är den andra. Ja. Ska ni ta på dem och testa? Ja, vänta. Nu bara visa så. Titta vad som var upp. Nu så var det lite skramliga. Det som var så bra här. Man kanske inte ser, men här inne är det jättebra. Ja, du sa att den skulle vara så här fodrade. Så. Men man måste nog ta ut. Ja, du får ta ut alla grejer så kan vi testa dem. Jag tänker att om du kan, eller jag kan gå ner och hämta din höstjacka så vi kan se om de matchar till dem. Ja, här har vi då skorna. Jag måste ta bort de här vita grejerna, men de var sköna, eller hur? Ja, jätte. Och sen har vi ju Adels höstjacka här, som vi inte köpte nu. Och Alicias. Ja, det är den. Ja, ni är väldigt kittade för hösten nu. Ja, nu kan ni se. Och ska ni kolla i spegeln? Oj, det här matchar jag lite. Titta, och väldigt snyggt, Adel. Vad tyckte du? Hur många poäng? 10. Har mamma lyckats bra? Ja. Okej, då får du kolla, Alicia. Nu har du inte Gina trikå. 10 också, vad bra. Du har inte Gina trikåjackan, men den fanns faktiskt inte kvar i din storlek. Ja, men... Du gillar det här med luva, eller hur? Ja. Eller? Men jag har inte så bra. Det kan vara 9,5 då ifall jag ska ha haft den. Ja. Men ska vi gå och kolla om mamma har köpt mer? Ja! Ja, nu är ni väldigt varma här i stadsbiten. Men i alla fall, jag köpte även lite vantar till er. Ja, svarta vantar. För det är väldigt kallt nu. Och alla här. Ja, vantarna försvinner ju väldigt lätt. Jag tror till och med att jag köpte 2 paketer. Oh, nej, jag köpte 1 paket var, just det. Här, Lisa. Ja, alltså, ska du ta dem? Ja, kan jag. Jag vill testa dem. Är det här min storlek? Japp. Men jag tänkte så här. Att det är bara vanliga svarta vantar. Att om ni kunde ta av er era skor. För jag har faktiskt köpt ett par till skor till er. Så om ni kan ta av er skorna så vi kan sätta på dem. Ja. Så ska jag ta upp dem här. Japp. Då ska ni få ett par andra skor. Och det här är faktiskt till brottningen. Och till gympan. Här är till Alicia. Det är, nej, det är inte riktigt samma faktiskt. Och här är dina. Ska ni visa var för sig? Adidas, ja. Om du tar upp en av skorna så vi ser. De här ska vara väldigt bra. Både till löpning, idrott och... Här är dina, ja. Det var nästan samma. Men det är ju typ samma. Är det inte samma? Dina är mindre. Ja, här är i alla fall Adels. Jättebra med gympan. Okej, jag kollar på din också. Är det mamma ska vara inomhus? Japp, inomhus på brottningen och på gympan och så. Så att ni har gympaskor där. Ja. Kan vi testa dem? Ja, det kanske är bra att testa dem. Japp, här har vi Adidas-skorna på. Väldigt snygga. Snyggt märke vid sidan. Sista grejen är faktiskt till mamma. Mamma har köpt ett par väldigt fina stövlar. Wow! Tycker ni de är fina? Ja, typ som våra på skolan. Ja, fast lite längre liksom. Men då tänker jag att vi avslutar den här videon. Vad ska tittarna göra? Tumma upp, prenumerera och kommentera så på ringklockan. Så ses vi nästa gång. Hej då!